Tutti killer, tutti killer, quella che. Ah, questo è. Ecco. Lemma. Lemma. Spacchia. Tutti chile. Lemma. Lemma. Ai, los. Oh. Tutti bike. Ding. Tipo, eh? Con lei, dai. Con lei, dai. Lemma, lemma, dukti kille, dukti poi. Ah, was a dukti way. Kom här. Du tar på kär. Kom här. Lik. Lik på. Så. Bra du med. Duktig folk. Duktig folk. Här då. Låt den vara. Backa. Nej, låt den vara. Vad sa jag för något? Ja. Kör igen då. Gå och lägg dig. Ligger du kvar där? Ja.